okej. Vilken ora! Nu ska vi spela vår sista låt här. Och den heter Cannibal Krishnarna. Jag heter Ryan Robby, så är kanibal. När vi knackar på din dörr har du ingen val. Ge oss din plånbok och din task, annars garnerar vi dig med en mask. Kanibal Krishnarna slår till igen. Som det blir, en pajen den består utav människors kött. Från snåla hyrebukar vi har mött. Kan vi bara människorna gå till i den? Kan vi bara människorna gå till i den? Woho! Här är Kristoff Röstberg! Så det är bäst att du skänker oss en slant. Om du inte vill gammal tant. Vi behöver pengar till vårt tempel i Spånga. Cannibal Krishnarna är jävligt många. Cannibal Krishnarna slår till igen. Cannibal Krishnarna slår till igen.